det tempo, jeg er i, når vi spiller musik, det er det, helt samme tempo, som man altid kommer ind i. Det er sådan, rolighed, kan man sige. Ja, rolighed, lige præcis. Vi har nogle oplevelser sammen, som, af en eller anden grund indtil videre har omkranset smuk musik, synes jeg. Sven-Åke havde et, havde et meget godt term, Sven-Åke. Ja, jeg tycker at vi har, haft hele tiden en god känsla för rörliga ljud. Ja. Och sen så glider vi in i en slags åminnelse av harmonisk musik. Vi blandar den klassiska harmoniska musiken med, ljuden, ljudmusiken. Ja. De går i varandra. Ja. Så det är inga harmoniska stycken enbart, utan de går in i varandra, nästan omedvetet. Der er mange konstellationer, synes jeg, hvor jeg som kan lyde nye hver gang jeg spiller med dem. Men det her, det var vildt for mig, at bare da vi satte an nu, så lød det, selvom vi aldrig spiller det samme, så lyder det som et band, eller så lyder det, så har det den her konstellation en lyd. Og selvom du ikke spiller klaver, så har det en lyd, som jeg synes, det var ret vildt. Yeah. Men det er den samme rolighed, der kommer. Du spiller harmonium, og det er jo helt andet end et piano, for det er et slaginstrument piano. Det her er et dragspel i stort set. Det er helt andet, det er lange toner. Yeah. Det er helt andet på pianoet, det er jo korta toner. Eller det er... Det er helt modsat, men det spiller ingen roll. Var det godt? Nej, det er meget... Nej, men det, synes jeg på en eller anden måde også passer meget direkte ind i æstetikken, det der instrument. Altså på en eller anden måde, det har den der historie, og det er fra Arvika, og det er på en eller anden måde meget naturligt, synes jeg. Som jeg synes vi har sammen, at vi ikke at free jazz ikke behøver at være forbundet med sådan at alting skal være splittet.
Vi har möjligheten, vi kan spela väldigt starkt och väldigt svagt på samma gång. Ja. Det är ett fenomen som är ofta i andras musik, det är starkt och sen blir det svagare. Men här vi kan ha ett undermedvetet väldigt tysk början. Mm. Och sen kan det vara väldigt starka infall som är fortissimo. Mm. Men grundstämningen är piano. Mm. Och det kan vara tvärtom också. Det kan vara forte och sen kan det komma genom snabba växlingar kan det komma pianissimo. Ligesom när man har varit i mörke i lång tid och så går man ut i lyset, så ska man lige vende sig till det. Så när man, jag har oplevet flera gånger när man är i det där, som säger att det är plats till hela spektret. Men när man får de där fortissimo inslag, så man ska liksom, jag ska gardera mig på en måde, så man inte blir, förstår du vad jag menar, man ska sån liksom ha, man ska ha, jag ska ha, vara förberedd på hela spektret. Det är dynamiken hela tiden i spektret. Ja, precis. Man går ut ifrån tystnad. Ja. Mm. Inte från ett högt ljud. Utan man går ut från tystnad. Mm. Är det väl detsamma? Dit måste man komma när man improviserar, när man börjar. Då kanske det var otydligt var ljudstyrkan ligger. Men man kommer fram efter ett tag till en grundstämning som är nästan tyst. Mm. Och från därifrån opererar man sig. Mm. Så man kan alltid komma tillbaka till den här tystnaden som ett continuum. Ja. Viktigt i musiken. Musiken lever av pauserna. Yeah. Om det inte finns pauser kan det bli långtråkigt och intetsägande.